Hejsan allihopa, klockan är nu 11.23 och det är dags för min nya vlogg. Idag så blir det en snackis faktiskt. Och det är angående att jag såg på lite klipp från Godmorgon Sverige. Jag råkade titta på Nöjespanelen av någon jäkla anledning. Och de snackar ju bara en massa skit hela tiden ju. Om en massa trams och sånt som de skriver på typ Aftonbladet och sådana skräptidningar. skämt åsido. De snackade lite om Anna Bergendahls placering i semifinalen i Eurovision Song Contest. Som ska hållas den, var det, 27 maj någonting. Och hon fick startnummer 6, har jag för mig. Och det diskuterade de huruvida det var bra eller dåligt. Och jag skiter fullständigt i om vilket startnummer hon har. För att hon går säkert vidare ändå. För att jag tycker det är en rätt så okej låt. Men de var väldigt pessimistiska. Åh nej, den kommer aldrig gå vidare. Den är jättedålig. Nej, det så sa de inte. Men de sa att den kommer aldrig gå vidare. Och sen så har jag tidigare hört att det är många andra som har haft samma åsikt angående Anna Bergendahls chans att gå vidare till, eller att vinna hela Eurovision Song Contest. Och det tycker jag är ganska larvigt. Den är inte dålig. Så varför ska den inte kunna vinna eller gå vidare från semifinalen? Nej, den är för tråkig och den är för balladaktig och sådär. Ja, men titta på vad Sverige har skickat de senaste åren. Förra året så var det, jag ska säga, Malena Ernman som skickade en ganska så uppseendeväckande, lite sådär operett liknande låt, lite poplåt sådär. Året innan dess var det Charlotte Perrelli som skickade en sån här schlagerpop så det stank om det. Och det gick ju jättedåligt. Jag gjorde Madeleine Anman också. Året innan, The Ark. Jaha, hur gick det för den? Den var också lite poppig sådär och uppseendeväckande. Det gick skitdåligt för den. Året innan det var det Carola som gjorde någon jäkla låt. Jag kommer inte ihåg vilken det var, så jag får kolla. Evighet, ja den var ju storslagen ballad. Året innan dess var det Martin Stenmark som gjorde någon Las Vegas, hette den väl. Året innan dess var det Lena Philipsson som gjorde den här Det gör ont. Den var så liksom poppig sådär. Nej, och, ja, jag behöver inte gå längre. Jag kommer inte ens ihåg de här låtarna så att det kvittar. Men grejen är den att Sverige har skickat ganska så, alltså låtar som har varit poppiga eller stått ut på något vis. Och det är kanske dags för någonting annat. För det har gått rätt dåligt de senaste åren. Så har jag inte vunnit sedan Charlotte Nilsson heter hon då. Vann 1999. Ja, ja, det kan vara dags att skicka en lite lugnare ballad helt enkelt. Som inte är som alla andra. Så att jag tycker att valet i år var klockrent. Den var jättebra. Och jag tror att det kommer att gå jättebra. För att det har gått, ja, det har gått dåligt de senaste åren. Det som jag hade tänkt säga idag det var att man ska inte döma hunden efter håren. Det var inte alls vad jag skulle säga. Det som jag skulle säga det var att det är alldeles för många, tror jag, som har dömt ut den här låten på förhand. Och det spelar heller ingen roll hur det kommer gå i Oslo för att den här låten har redan nått sin största framgång, tror jag. Den har redan fått sin publik. Så, nu har jag sagt det. Så till alla er pessimister där ute som tror att det kommer gå dåligt för Anna Bergendahl i årets Eurovision Song Contest. Ja, det är synd om er för att ni är så negativa. Jag kommer inte bry mig så mycket, men jag tror nog att det kommer gå bra ändå. Så sug på den.